Mark som hänger den där på Sindre som bjuder upp till dans. Ja, det är klart du ska med, Klara. Och vi blir en målskämt för Sindre och med Palk i detta nu. Och då noterar vi tiden. Vad hade vi för tid på honom? Vi fick 2:27:59. 2:27:59 noterar vi på dagens segrare i herrklassen från Norge, Sindre Oberg Palk. Ja, det var det nu.